Ringer ut, dags för gymnastik. Jag tar min jumpa på så alla rusar in och får panik. Jag löper ganska fort, lite skolan och typ på sal. Men jag blir trött på slutet och blir avsprungen av Karl. Dags att byta om, jag öppnar påsen som är det snyggaste i världen. Ja, det är den, men jag plockar upp någonting som är ännu snyggare. Alla tappar andan och jag älskar det jag ser. En par splitter nya blå glänsande sockerplast, tack mamma. Jag kan springa framåt. Jag kan springa bakåt. Jag kan hoppa höjd upp. Mina blå sockerplast. Jag kan ta mig över bockar. I mina plastiga sockar. Jag kan skjuta hårt och vasst i mina blå sockerplast. Våra reta fracken står i rosa överall. De blåser höger i sin bil, behöver något här att tål. Jag löper ganska fort över golvet av parkett. Och köket eller sånt är mig inte lätt. En snabb rush hit, en kvick rush dit. Och så en sväng in i hörnet. Jag är hjärnet, ner på ryggen cyklar för att fröken verkligen så se vad jag har på fötterna. Men hon gör inte det. Jag blir förbannad och skriker. Här är efter lite nya blågar. Sockerplast, ser du inte det? Jag kan springa framåt. Jag kan springa bakåt. Jag kan hoppa höjd upp. I mina blå sockerplast. Jag kan ta mig över bockar. I mina plastiga sockar. Jag kan skjuta hårt och vasst i mina blå sockerplast. Jag kan täta upp en boa i mitten mun från min toa. Och så hoppa ner i mina sockerplast. Då kommer de att lukta kallt.